bọc cá Việt Nam mi có cá hết bánh tét ốc bánh trứng để hai bẩn nó mà khăn lấy cái ý vật nét thua tre thỉm mà xem làm lý dư cá sen xem mình thoa úp để hai special rich hết nếp มันการได้ยาบัตรเป็นโทเทรทีมอะเช่นเครือยาแฟนที่จะทอุบเยอะลิตรโทษอะไรก็ลิตรสารมันสมอกันบล็อกอินเตอร์มิกิสารรอผมแดชเชอร์มันการได้ยาลิตรสารพอลิตรเปเปอร์ตอกกันเลิกเดี๋ยวบนอนบล็อมาคันฟิกซ์เดินbé nhìn này các bạn, bé nhìn nó đẹp đó.
Den här sort kakor, ni kan klippa lika lång som det här. Sen lägga så. Lägga den sidan. Lägga den sidan. Två bit, lägg det där. När man packar ihop, då vill vi inte läcka ut där. Jag håller här. När man ser det riktigt varmt så här, då blir räkna framåt 4 timmar till, då blir färdigt, man kan äta. Då kokar färdigt, man kan lägga in kallt vatten 20 minuter, sen man kan äta.